Nå, säg något då! Skrek John Silver medan han hytte med ena kryckan. Sluta med det där! Ropade kapten von Edman som dök upp i grevens tid. När Jim var riktigt säker på att ingen lyssnade eller iakttog honom så berättade han för både Dr. Livesey och kapten von Edman att skatten nu fanns inne i en vik på andra sidan ön. Men villkoret för att de kunde hämta skatten var att John Silver inte fick nys om saken. Det bestämdes att senare på natten skulle Jim, kapten von Edman och Dr. Livesey smyga sig ner till båten och segla runt ön in i viken. När timmen var slagen för avgång så sov och snarkade John Silver och de andra piraterna. Framåt gryningen så nådde skeppet fram till viken och framme vid strandkanten stod Bill Fors väl synlig och vinkade. Allt väl! Ropade han och fick ett ja-rop tillbaka.